Hur är det nu? Det är farligt lätt att glömma, men den här gången blir det vinterkvar. Förstår de så väl att han saknar dig? Ja, precis som jag, som alltid ville vara med dig. Och Jackie, jag tror att du förstår, men när tiden har satt i spår, det kanske låter banal, men jag saknar dig så. Ja, jag vet det var länge sen, och någon dag så kommer du hem ändå som en vän. Du blir ärlig som då igen, aldrig igen. Johan Ekelund. Tack Johan. Tusen tack.